Hej, jag heter Hans Wallmark och är kandidat i årets Europaval för Moderaterna. Jag står på 5:e plats på Europavalsedeln. Och med mig nu på denna båt som går mellan Helsingborg och Helsingör så har jag Mette som kandiderar för Konservativ Folkeparti i Danmark. Och du står på plats nummer 4. Tycker jag. Och nu när vi åker här mellan Sverige och Danmark, mellan Helsingborg och Helsingör, så är det ett par frågor som är särskilt viktiga för oss. Mette, du kan väl berätta vilken fråga du tycker vi borde arbeta för tillsammans i Europaparlamentet? Jamen, jag tycker det är mycket spännande. Nu är vi ute och sejlar, vi är ute och ser om vi kan se vår CO2-utsläpp. Det stoppar mellan Danmark och Sverige. Och det kan vi netop inte se. Det är därför vi blir nödt till att samarbeta i EU om klimaspørgsmål, eller klimat. Som man siger på svensk. Yeah. Er det rigtigt? Yeah. Ja. Så det er noget af det, jeg ved, vi er enige om, at EU skal bruge sin energi på at kæmpe for. Derfor, det er det, Europasamarbetet handler om. At gøre noget mod gränslösa utmaningar. Klima, klimat er en sån, brottslighet en annan. Därför så tycker jag att ni ska stämma Mette den 7 juni om ni bor i Danmark. Ja, yeah. Eller hemskt hvis ni bor i Sverige.